Ja, då är vi inne i själva Lokalaven som byggdes i början på 1900-talet då. Och här installerade man då den första personhissen. Och från början var det ett schakt som var väldigt ojämnt i kanten. Man var tvungen att rätta till då så att hissen skulle kunna gå fritt i schaktet här. Och den gruvhiss som man åkte i, den står här då, bredvid oss här. Bruttolast 600 kilo. Max 5 personer då fick åka den här hissen. Med livet som insats då? Ja, förr fick man ju, när man skulle ner i gruvan, det var ju klättra på stegar och också åka med malmtunnorna ner i själva gruvan. Och det var helt olyckligt. Och sen när man kom till rätt nivå där man skulle jobba då, det var att hoppa av den här malmtunnorna, hoppa in i den ort där man skulle jobba. Så det gällde att man tajmade bra där så att det blev då, att man stubblade så att säga. Den här gruvhissen, den drevs från början med fotogenmotor i det här maskinhuset av Tegel som ni ser på utsidan borta för här. Och sen 1914 fick man elektricitet då, så man kunde nyttja det då för hissdriften. Det här är en typisk bergslagslader av trä som man brukar se runt om här i Bergslagen, men tyvärr börjar det bli allt för sällsynta. Nu finns det också gruvlader av betong, den i Persper till exempel. Den är lite modernare stil. Ja, jag tänkte att ni skulle få se hur det ser ut på insidan i sån här lager. Måste ni vara extra försiktiga med den här då, eftersom den är nästan unik? Ja, ja precis. Det börjar på bli sats ut med just den här. Inte bara brinna där man. Nej, det är sant. Och det vi ser här nere, det är alltså själva grundvattennivån. Och schaktet är ungefär 150 meter djupt. Sen på olika nivåer här så sitter de här gruvschakten som vi ser på området. De sitter ihop med varandra via orter och brytrum då. Var står på den där skylten? Persontrafik i förbjuden. Persontrafik i. Nej, den där tunneln kan inte den där. Hissen. Den där. Det här måste ha varit motvikten. Och där åkte väl personerna ner. Så jag vet inte om det var det här som var förbjudet att stå på motvikten kanske, jag vet inte. Men det måste ju ha hänt lite olyckor då. Oh ja.